Ja, ska vi köra en liten briefing kanske? Tycker jag. Tackar, tackar. Tack för att du tillåter mig att hålla min. Ja, välkomna till sjätte och sista avsnittet av Praying Mantis. Det var ju 10 avsnitt planerade från början, men jag har drog ihop dem sista här för att det blev ju lite långsamt i början och det började lacka mot sommaren och sådär. Så och så upptäckte jag att jag kunde lika gärna slå ihop de 4 sista till 2 uppdrag. Så att istället för att bara förstöra en båt så har vi 2 båtar att förstöra det här uppdraget. Det är dubbelt så mycket jobb alltså. Det är ju baserat då på vad som hände i de sista timmarna under Operation Praying Mantis, där man då skulle förstöra 2 stycken fregatter. Det var ett av målen för själva operationen, var att man skulle förstöra 2 stycken fullstora krigsfartyg. Och i verkligheten så förstörde man ju totalt då ändå. Irisahand förstördes ju totalt. Irisabalan skadade man och sen så avbröts operationen därför att man hade ju strax innan då förstört även en robotbåt som hotade en av fartygsgrupperna. Men den förstörde vi ju förra veckan eller så. Så då tyckte man, kunde man tillgodoräkna sig i alla fall 2 båtar. Så 2,5 typ kan man väl räkna då. Men det skiter vi i. Vi ska förstöra bägge fregatterna. För vem minns en fegis liksom? Och de här fartygen har löpt ut och befinner sig någonstans i Gulfen. Och vi måste alltså leta efter de här båtarna. Vi vet inte var de är exakt någonstans. En ledtråd är att de här båtarna eskorteras av vardera 2 stycken robotbåtar. Så att det kommer ju kanske synas på radarekot om det är en ensam båt eller om det är flera i tät formation. Det kan ju vara en hint. Vi har delat upp operationsområdet i sökrutor på 25x25 sjömil. Och tanken är att man kanske spanar av en ruta och så konstaterar man att nej, den rutan där fanns det ingenting. Så då går vi på nästa ruta. Så att man använder sina sensorer för att se att inte något av de ekorna som finns där är de aktuella fartygen. Och det är ju Hornets roll då att spana efter de här fartygen. Och Tomcats, ert jobb är att se till att vi kan jobba utan inblandning från iranska flygvapnet. Och där finns det ju iranska CAPS och iransk beredskapsflygning som startar från närliggande baser om de upptäcker att vi är inne på deras område. Och det lär vi ju vara ikväll. Så att, och rules of engagement är väl i stort sett att är det inte ett civilt flygplan utan ett militärt iranskt flygplan och det befinner sig i närheten så får det skjutas ner. Vi sänker de jävlarna. Shooter, hör du mig? Shooter, hör dig, 5-5. Kanon, jag är äntligen i ett plan också, högst på gången. Jag fattar att jag står på katapult 2. Jag avvaktar tills vi är klara. Ja, det ser ut som en Hornets eller ett bakom ledarna. Hornetsen kan ta katapult 1 eller katapult 3. Hornets på George Washington, håll er till katapult 1, 3 och 4. Jag väntar på min ropman. Men är ni klara för att dra iväg annars? Ja, vi är redo. Förlåt, då säger jag åt den här utsättningen att köra iväg med då. Ja, men.
Shooter ready. Stand by. Beep. All right, Niels, 5 o'clock. Hey man, dirt at 10 o'clock. And dirt, 11 o'clock. Jag fortsätter rakt fram och fortsätter stiga. Jag har visuellt mer. Jag håller det. Håller den höga vingen. Gott, jag saktar ner lite. Nuvarande fart är... Jag är inte så van att flyga rotig i Tomcat. Det har bara varit jag och Pep, så. I got dirt at 10 o'clock. Min gissning är att vår kära Harrier-polare kommer dra på sig en hel del skit, så vi kan nog tänka att vilja hålla oss nära honom inledningsvis. Jag ser vad som verkar vara en fiende på mitt scope, typ strax vänster om oss, ungefär 20, 40, ja, 30, ja, 100 miles ungefär. Jag får fortsätta hålla koll, men vi väntar lite till. 100 miles är ändå in typ ovanför Iran ändå. Hey, I got some dirt at 11 o'clock. Yep. Shooter till Skippy. Ja, det är klart tydligt om. Du har en patrull med hankatter som ligger i beredda och täcka om det skulle dyka upp personer som har problem med ditt uppdrag. Ja, nu ropar du på mig där. Det var kanske fel, men... Ja, vem var det som satt i Harrier då? Skytest, fitta Harrier, lyssna. Ja, okej. Det var i alla fall till Harrier som det hela var avsett. Ja, det är uppfattat. Lite kött bara. No problem. Jag har låst på, jag tror en fiende träffar ett streck på DVD:n, så det får vara två stycken som ut som i TV. Shit, mud, 7 o'clock! Okej, okay, jag är på väg. Shit, that's a singer, 12 o'clock! No can do, man. There are bandits, 9 o'clock, 6 miles. Nu envisas han att det finns banditer klockan 9, min klockan 9, 6 miles, så jag måste kolla vad fan det är. Unable! I can't do that. No can do, boss. De är visuellt, och han kan inte låsa. Unable! Tomcat, smoke 2. Flash! Flash 1, o'clock, flash 1. Shooter committed, Tomcat. 2 o'clock. And that's 280. Bandit is going down. Fox 2, Fox 2. 12 o'clock, low. Flash. Merely flash. 9 o'clock, low. Mud spike, 10 o'clock, 320. 6 o'clock. We're at 350. Jag tror att den andra killen fortfarande är aktiv. Jag håller utkik. 4 o'clock. Jag har uppfattat att Huggies blev precis disconnectad. Jag har uppfattat. Mud spike. 12 o'clock. Whoa, we're at 390.
Come on, show me some of that pilot shit. Okay, we're about 100 knots above corner speed. Jag har inte visuellt på den andra tomkatten. Vänta, där igen. Handig. Roger. Hold it! We're at 450. Unable! He's on our nose, keep him there. Closing. Fox on 6, be angry now. Closing. He's on our 12. Closing. Splash! The bandit is going down. Shooter splash to Tomcat. And then again, shooter has splashed to Tomcat. 7 o'clock. 7 o'clock. Egen beväpning. 6 o'clock. 6 o'clock. Men bränslet ser lite tjut ut. Jag återvänder till George Washington. See you at 10. Ready. Recontact. Fox 3 igen. George Washington traffic, shooter på väg in. Tower, 036. See you at 10. George Washington traffic shooter på plattan. Man, you owned that three wire.